Hej allesammans och välkommen till ytterligare en video som jag gör i reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Ni vet att Lyko är min absoluta favoritsamarbetspartner. Och den här månaden så vet ni att det sker jättemycket framöver. Du vet, det är allt med Black Friday, det är rabatter, det är julhandel. Och jag har ingen rabattkod den här månaden, men jag tänkte göra det superenkelt för er. Det här blir den perfekta videon om du inte riktigt vet vad du vill handla eller önska dig ifrån Lyko i julklapp eller vad du nu firar för någonting. Och det ska bli så kul att dela med det här. Så Lyko kommer givetvis ha supermånga trevliga rabatter hela slutet av november, och jag tror att ni kommer att vara really excited for it. Men jag tänkte dela med mig av 20 utav mina absoluta favoritprodukter ifrån Lyko som finns där, som går att köpa där. Och det här är liksom, det här är inga små favoriter vi pratar om, utan det här är ultimata saker som jag rekommenderar helhjärtat varje dag. Så låt oss hoppa in. Den här är också perfekt att skicka till typ din partner eller mamma eller så, om de behöver grymma julklappstips. Nu hoppar vi in i 20 stycken favoriter ifrån Lyko. Mina absoluta favoritbaser i världen. Det är 2 stycken, båda finns att köpa på Lyko. Och I'm very excited to share them with you. Det är inga nyheter. Det här är Urban Decay Cosmetics, deras Stay Naked, och Anastasia Beverly Hills, deras Luminous Foundation. Och det här är mina mest använda foundations och mina ultimata favoriter genom tiderna. Stay Naked från Urban Decay Cosmetics är mer satin finish, lite mer matt, inte direkt tvärmatt liksom, men lite mer matt. Håller hela dagen, finns i helt utmärkt mycket färger till alla. Jag har 20 NN och 40 NN som jag blandar emellan beroende på hur ljus jag är. Så just nu till exempel idag så har jag la dem där, 20 NN på mitt ansikte om du tänker i mörkhetsläge. Och de har en av de bästa neutrala undertonerna på marknaden tycker jag. Så perfekt om ni vill ha en lite mer satin eller inte jättelystig foundation som håller hela dagen. Och Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation är super mycket glow. Perfekt alltid på min torra hud. Mycket mer lyster, den har en medium till hög täckning men lite mer åt det medium hållet. Stay Naked har en full täckning, det går också att ta lite mindre, men den har mer utav en fulltäckande coverage. Och den här har lite lättare täckning, men den har jättemycket lyster, sitter jättefint på mitt torra ansikte. Jag har fler färger än de här två jag har framme, men det här är de som jag har använt mycket senaste tiden. Och det är 110C och 210N, och de blandar jag då emellan liksom. Och jag skulle säga att den här som heter 110C är väldigt väldigt lik 20NN i undertonen, trots att det är en C. Så jag älskar de här, det är 2 stycken helt fantastiska baser som jag tror kommer passa på de absolut flesta. Så för mer lyster och för mer satin, lite ish matt finish. När vi ändå är på baser så tänkte jag rekommendera en concealer. Jag hade inte tänkt att ta med så mycket såna här produkter som är lite mer specifika för hudtypen, men jag tror verkligen genuint att den här skulle passa på typ allihopa. Det här är från märket Pure och det här är deras Push Up 4-in-1 Sculpting Concealer. Jag har den i LG3 som är typ min perfekta hudton, lite ljusare. Jag gillar inte det här superljusa under eye conceal highlight grejen, det är inte riktigt för mig. Och den här färgen är perfekt för mig. Den här är, för det första klickar man på en knapp, blup, och så kommer den upp. Den här är helt fantastisk. Alltså jag älskar den här. Den har en medium, en stark medium täckning. Den är väldigt återfuktande, men inte direkt lystrig, och den torkar ner själv, så man behöver inte sätta den. Jag har inte tagit med något puder i den här videon, men ett jättebra puder tillsammans med den här är faktiskt Pures egna. De har släppt ett nytt också. Translucent powder i 3 färger under 2021. Gud, jag glömmer alltid bort vilket år det är. Och den är jättetrevlig. Den finns i peachy, banana och translucent. Och jag använder translucent, den är jättebra ihop den här. Det är inte ett tips, det är därför jag inte har den med mig. Men den finns också på Lyko. Sjukt bra, jag älskar den här konsolen. Jag vet inte om ni ser, men den är helt sönderskrapad på insidan. Min är liksom slut när som helst. Och jag hoppas att den här kommer vara på bra erbjudande nu i dagarna när ni ser den här videon. För då ska jag definitivt beställa en eller två till. För det här har blivit min ultimata favoritconcealer. Jag använder den här så ofta. Så det är de enda basprodukterna som jag har använt. Att applicera bas, det gör vi på någonting oftast med ett verktyg. Och min absoluta favorit, den här är torr. Det här är Makeup Stores svarta, superviktigt, makeup sponge.
Lyko äger numera makeup store, som ni kanske vet, av mitt eviga tjatande. Men jag har ju varit butikschef på makeup store. Jag älskar makeup stores produkter och jag tycker det är jättekul att makeup store får leva vidare på Lyko, så jag gillar att prata om det. Och det här är utan tvek den bästa sponsen på marknaden. Alltså, den är bättre än The OG Beauty Blender, den är bättre än allt annat. Den här är bäst. Den är mjuk, den är mycket mycket mer hållbar än andra svampar och den är så himla lätt att få ren. Jag älskar den. Den här är skitig nu, men den här är också torr, men den är skitig. Det här är deras angled sponge som ser ut som någonting helt annat ifrån makeup store, och de här är gjorda i exakt samma material. Det är bara olika former på dem. Så att om ni, det, här gör ni lite personlig preferens, men jag pratar om den här för att det oftast är den kanske som folk tenderar att gilla. Men jag älskar i alla fall de här svarta spongiserna ifrån makeup store. De är absolut bäst på marknaden. Och jag har testat så många, alltså så många svampar, men det finns ingenting som klår den här från makeup store. Och jag har en sak till från makeup store. Jag har jättemycket favoriter från makeup store. Det finns flera sådana videor på kanalen, men det här är liksom någonting, it's too good to not speak about. Det här är makeup stores, det här är makeup stores soap för borstar. Man tycker, många rengör penslar med lite vad de har hemma, diskmedel, vanlig tvål, shampoo, allt funkar, det blir rent. Speciellt om det är syntetiska penslar så kan du typ inte göra fel. Och jag har nästan bara syntetiska penslar, men den stora fördelen med den här, för det första så är den jättedryg och den är inte speciellt dyr, runt 100-lappen. Och den här tar bort all smuts. Vi pratar puder, vi pratar akrylfärg, vi pratar fetsmink, vi pratar vattenaktivitet. Allting tar den här bort och lämnar inte borstarna feta eller flötiga, men inte heller torra eller spröda. Den här kortar också ner din tvätttid, både speciellt med svampar, men både med penslar och svampar, och den här är helt fenomenal. Har ni inte den här så borde ni definitivt köpa den här, för den här är helt vansinnigt bra. Alltså de hundratals människorna som har köpt den här på min rekommendation kan hälsa att man tänkte att det inte är en big deal för att man testar den och bara, where have I been? So this is really good. Jag har Incendio på mina ögon idag. Det här är min helt egna ögonskuggspalett som jag har tagit fram tillsammans med märket Gloss Gods Cosmetics. Och sedan en tid tillbaka så finns Gloss Gods även på Lyko. Och det betyder att min palett Incendio, som ni ser här, som jag har på ögonen idag, också finns att köpa på Lyko. Den här är i alla fall i inspelande stund slutsåld. Jag hoppas att de får in den igen till lite erbjudanden. Men Lykos, Lyko är så grymma som har tagit in Gloss Gods, för Gloss Gods gör en av de absolut bästa formula på ögonskuggor som jag vet om. Alltså jag, det finns en anledning till varför jag valde att jobba med dem. Och alltså jag älskar min palett och jag älskar formulan på de andra paletterna. Det finns jättemycket olika färger. Jag förstår att den här är lite mer typ skrikig eller du vet så, men alltså I love this. Och den är inte så himla skrikig som den ser ut att vara. Det finns liksom det här lite mörkare bruna, du vet så, som så många kan använda även i en neutral look. Men annars har Gloss Gods jättemycket fina paletter till ett jättebra pris. Så en liten shout out till Gloss Gods som numera finns på Lyko. Det är mig så himla glad. Parfym, ni vet ju att Lyko har parfymer så det bara smäller om det. Jag älskar parfym, jag har skaffat mig flera nya favoriter på kort tid och jag har köpt dem allihopa från Lyko. Men det här är en väldigt väldigt ny flaska. Åh, jag måste ta på mig ett sprut för jag har ingen parfym på mig idag än. Det här är en ny flaska, men jag kan inte berätta för er hur många Olympia ifrån Paco Rabanne som jag gått igenom tiderna. Det här är min doft. När någon i min närhet säger, du vet såhär, åh vad doftar hon, när Fredrik får beskriva en doft som jag gillar, då är det den här. Det här är min ultimata favoritparfym. Lyko har ju, alltså det måste vara tusentals parfymer. Jag kan sitta och bläddra och läsa på doftnoter hela dagarna på Lyko. Det finns så mycket härligt. Jag vill verkligen poängtera att jag vill verkligen rekommendera, snarare i det här med nu när det är julklappstider och ni ska ge bort presenter och gå bort grejer så, att Lyko har ju as mycket presentförpackningar med parfymer, vilket jag tycker är helt fantastiskt. Men jag måste bara dela med mig av den här så ofta jag kan. Det här är min, den här kommer jag ha på våran bröllopsdag. Det här är liksom, this is it. Alltså this is it. Älskar denna. Gillar man den ganska, för det är mycket doft, den här är en ganska tung doft. Gillar man det här
Lite blommiga, söta, ganska tunga, så kommer man älska den här. Och den är helt fantastisk. Jag kan rekommendera Intensen också i den här doften. Den finns i flera olika varianter och den här är så bra. Men som sagt, superbra priser på parfymer och Olympia Paco Rabanne. Behöver jag ens nämna det här, hörni? Kanske, kanske inte. Det här är Lykos storhet. Det här är Lykos absolut bästa produkt, tycker jag. Och det är helt enkelt så att Essence finns inte på så jättemånga ställen i Sverige, men Lyko har massor av Essence. Och Essence är ett jättebilligt, jag tror tyskt märke. Och det här är mina, det här är världens bästa mascaror. Jag tar gift på det. Det finns 4 stycken vanliga och en vattenfast. Den blåa är vattenfast, smidigt tycker jag. Det här är världens bästa mascaror. Om ni söker på kanalen på mitt tidigare samarbete med Lyko, så berättade jag i förra Lyko-videon, pratade jag om de här för att jag älskar dem så mycket. Och då pratade jag om skillnaden i dem. Men de här är så bra. Den lila och den gröna har jag liksom använt, jag vet inte hur många år som helst. De här är relativt nya för mig. Och den blåa i vattenfasta älskar jag när jag använder vattenfast mascara. Så de här är sjukt bra. Kostar typ mellan 35 och 45 kronor. Det varierar lite beroende på vilken färg du väljer. Och de här är helt vansinnigt bra. Alltså, you cannot go wrong. Det här är en perfekt liten så här tilläggsgåva eller i julsockan eller typ så här adventskalender om ni bygger ihop det till någon. Alltså det här är världens bästa mascara. I'm done. They are so good. Åh gud, jag har så mycket grejer framför mig. Världens bästa setting spray, hörni. Ska vi prata om världens bästa setting spray? Jag har en helt ny här och jag har en gammal flaska här som nästan är slut. Det här är Urban Decay Cosmetics, deras All Nighter Setting Spray. Det här är Rolls Roycen när det kommer till setting spray. Den här är helt vansinnigt bra. Det finns ingenting på marknaden, punkt slut, oavsett hemsida, oavsett någonting, som är lika bra som All Nighter Setting Spray. Jag vet att ni är hundratals som köpte den här när jag länkade den. Lyko hade på Singles Day 50% på den här. Och det är helt vansinnigt. Alltså jag älskar den här. Jag kan inte beskriva det nog. Den är dryg, den är helt fantastisk. Jag älskar också den här som är glow-varianten. Här sitter ett par fransar och hänger och dinglar. Fett nice. Men jag älskar också glow-varianten. Men det finns ingenting som The Original OG All Nighter. Det finns glow, original och en nermattande. Den nermattande vet jag är väldigt väldigt populär, men jag som är torr själv har inte jättemycket personlig erfarenhet av den. Men det här är liksom, det här är också en perfekt gåva till alla människor i hela världen som gillar makeup på någon nivå. Bara för att gå till jobbet, ut och göra drag, som mig som sitter här och filmar. Alltså det är, this is the best. This is the best, the best, the best. Så Urban Decay Cosmetics All Nighter is where it's at. Jag har lite hårprodukter. Världens bästa torrschampo, punkt slut. Living Proof Perfect Hair Day Dry Shampoo. Finns i flera storlekar. Och det här är Jumbo Jet-flaskan, alltså den ganska stora flaskan. Det är 355 ml. Den här kommer räcka mig forever and a heartbeat. Alltså den här är, det finns inget torrschampo som är så effektivt. Jag har förstått det som att det enda negativa med det här är att några tycker att det är en jobbig doft. Jag själv som är lite känslig mot dofter har inte upplevt att det är en jobbig doft. Men det beror säkert jättemycket på vilken typ av doft som man tycker är jobbig liksom, eller störande. Men det här är verkligen världens bästa torrschampo. Skaka ordentligt, push, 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 push i hela håret. Låt sitta några sekunder medan du, jag vet inte, borsta tänderna, lägger mascara, whatever. Och sen så skakar man ur det eller borstar ur det. Om du till exempel har en frisyr då som klarar av att bli genomborstad liksom. Världens bästa. Alltså, det finns ingenting. Jag älskar torrschampon. Jag har jättemycket favoriter. Jag har verkligen tyckt om den här bland annat ifrån Indie Beauty. Finns också på Lyko. Det här är deras Squalane Refreshing Dry Shampoo. Super nice. Jag älskar allting som har med den här att göra. Förutom att jag tycker att den är inte lika dryg som Living Proof är. Så jag skulle vilja göra ett test om jag köper lika många milliliter liksom. Till exempel den här är dubbelt så stor som den här. Och det är inte jättestor skillnad i pris om jag tittar millilitpriset. Men jag skulle vilja veta vilken som egentligen håller allra bäst liksom. Men jag älskar torrschampo. Det känns som att jag har testat allt under the sun. För jag är jätteflötig i håret.
Och ja, men jag älskar det här. Jag tar gift på att det här är det bästa torrschampot på marknaden. I'm just saying. I don't wanna be dramatic, but you know. Ja, this is really good. Jag har en till hårgrej, jag har faktiskt två till hårgrejer. Det här är världens bästa hårspray. Det är från Unite, det är Go 365 hairspray. Att jag köper samma hårspray två gånger i rad är inte vanligt. Att jag köper samma hårspray tre gånger i rad, det händer inte. And it happens with this one. Det här är marknadens bästa torrschampo. Nej, det är det inte. Det är marknadens bästa hårspray. Och varför då? För det första så finns det här uppe. Jag hoppas att ni ser lite grann. Den här går att snurra på. Och det betyder att det går att få low, medium, high. Beroende på hur mycket sprut man vill ha. Det där är low. Och det där är high. Jag vet inte om ni ser. Men det ger alltså olika mycket produkt. Och jag gillar att ha den på medium. Alltså, det finns två saker med den här som jag älskar. Den får alla lockar och vad jag nu än gör med håret att hålla hela dagen. Och det gör ingenting i mitt hår. Den ger inte massa jobbig textur. Jo, om du tar mycket. Men alltså, det är ingenting som liksom kommer störa eller någonting när jag pillar i mitt hår. Och det är jättebra att borsta ur. För att många torrschampon, nej varför säger jag torrschampon hela tiden? Många hårsprayer, de ligger kvar i håret tills du tvättar det. Och jag som måste styla om mitt hår igen imorgon för att lockarna, jag sover som en, jag vet inte vad, brrr, i hela sängen. Det, alltså jag måste alltid locka till mitt hår dagen efter om jag har lockat dag nummer ett. Och det betyder att jag måste kunna borsta ur hårsprayen, annars så bränner jag fast hårsprayen i håret när jag kommer på med värmeverktyg. Och det är ju inte jättebra. Och apropå värmeverktyg, nu har jag ju använt den. Det gäller att det går bra nu. Så ska vi prata om det givetvis. Jag måste ju prata om mitt ultimata favoritverktyg. Men, wow. Det här är så bra hårspray. Och den här är enorm. Det här är alltså 300 ml. Den förra flaskan jag hade, den tror jag att jag använde 4-5 gånger i veckan. I typ 5 månader, 4 månader. Och det här är alltså flaska nummer 3. Alltså jag älskar den här. Alltså, oj, nu fick du lipgloss på hela dig. Helt fantastisk. Och värmeverktyget som jag måste nämna, som ni typ alltid säljer slut också, det är ju den här. Jag har inte lockat hela mitt hår med den här idag. Jag har testat den, bara för skojs skull, har jag testat en sån här automatic curler. Men jag har använt den precis för att bara locka till en eller två lockar som inte blev som jag ville ha dem. Men det här är ju min ultimata favoritverktyg. Jag älskar värmeverktyg, ni vet att jag använder allting från min Dyson till GHD, Remingtons hårfön är fantastiskt. Alla, alltså jag har så mycket värmeverktyg och jag är så nöjd med så många. Men det finns ingenting som Remingtons Coconut Curler, alltså det gör inte det. Ni behöver inte leta mer. Om ni brukar gilla den typen av lockar jag vanligtvis har, de här är som sagt lite annorlunda. Då är det nästan alltid den här. Inte riktigt alltid, men 9 av 10 gånger så är det den här. Och den är så bra. Jag kan både göra tjockare här nere, tunnare här eller variera. Och den här är bara, jag älskar att den här snurrar. Den är till ett jättebra pris. Och kvaliteten är out of this world. Alltså den skulle behöva en liten tvättig luring, ser jag. För att jag har ju misshandlat det lite. Men alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag älskar den här. Om den här någonsin försvinner så måste jag köpa på mig 3 stycken liksom som ligger här på lager. För att jag kan inte leva utan den här. Det här är livets locktång. Och den här då när jag lockar om så måste jag ju ha fått borstat ur gud, torrschampo hela tiden, hårsprayen innan, annars så kommer det ju att bränna fast. Men det här är livets locktång. Perfekt julklapp hörni, alltså perfektion. Jag hoppas att den finns i lager när den här videon går upp. Jag ska inte prata om den någon annanstans innan dess. Så att ni får chansen om ni tittar på den här och önskar er julklappar och så, att ni kan köpa den här, för det här är I love you boo, you are the best. You are the best. Och sista hårvårdsprodukten, do I need to say more? Det här är från märket Color Wow. Om ni har följt mig någon som helst tidsrymd, framförallt på Instagram, så har ni hört mig prata om den här, alltså hundratals gånger. Det här är min, this my boo. Alltså den här är så bra. Det här är en antifrizz och glansspray. När jag har duschat, ungefär varannan eller var tredje dusch, alltså inte varje gång,
så sprayar jag sektionsmässigt i den här mitt hår. Och antingen, man måste aktivera det med värme, så antingen fönar jag in det med typ en värmeborste eller en vanlig fön och en borste, eller när jag ska locka eller platta håret. Och det finns ingen produkt, och då menar jag att jag har testat massor, det finns ingen produkt som ger så mycket glans, antifrizz, och även om jag har lockat hår och så, så står stylingen mycket mycket längre kvar i håret, för att fukten kommer inte in i hårstrået och förstör frisyren, om ni förstår. Den här är amazing. Det står på flaskan 3-4 shampoos kan det gå emellan. Men jag duschar håret 2-4 gånger i veckan. Typ alltid 3 gånger i veckan. Typ sådär tisdag, torsdag, lördag, söndag, beroende lite på vad jag gör. Och en utav dem brukar jag använda den här, för att effekten är liksom långvarig på håret, så att man inte behöver göra riktigt varje gång. Om man till exempel inte alltid använder värmeverktyg, så kan man bara föna eller blåsa ut det en gång i veckan. Och den här är bara, alltså wow. Det finns också en för lockigt hår. Jag kan inte svara på exakt om den funkar bra. Jag vet att ni är flera utav er som har varit nyfikna och testat och skrivit att ni är nöjda, men jag har ingen personlig erfarenhet. Men det finns en specifik för lockigt hår, men jag älskar den här. Alltså den är så bra. Favoritpenslarna. Livets penslar. Det här kommer gå som två stycken, jag ska hålla dem här så ni kanske ser, två stycken luckor i den här lilla videon. Och det här är Sigma E40 och Sigma E25. Mina mest använda ögonskuggspenslar i hela livet. Det är de jag har använt idag. Ja, inte just de här då, för att jag har hållit dem rena för att ni ska slippa se dem snuskiga, men E40 är den perfekta för att blända ut all typ av skugga. E25 är perfekt för den är platt och fluffig, som gör att man kan både packa på skimmer och matta och blända ut lite grann. De här ihop med en platt pensel, det är allt du behöver. Then you're done! Get the fuck out of here! Alltså, you are done! De här är så jävla bra. Så det här är, om ni tittar på video på min YouTube-kanal för 5 år sedan. Har jag haft min YouTube-kanal i 5 år? Men säg för 4 år sedan då. Så då använde jag de här då och jag använder dem nu. Och jag kommer använda dem igen om 4 år. Sigma har jättetrevliga kit också. Såna här typer av blending-kit och sånt. Jag brukar rekommendera dem när de finns i lager på Lyko. För det är perfekta gåvor. Men de här två, om ni vill köpa specifika penslar till ögonskugga. Eller någon som vill börja med ögonskugga eller så. De här kommer ett kvalitetsmässigt att hålla 10 år framåt. Om du tar hand om dem 15. Kvalitetsmässigt så är de unbelievable. Formerna är perfekta. Har du ett lite mindre öga än mig, så är E38 identisk med E40, men den är lite lite mindre. Jag önskar att jag hade den precis här framför mig, men jag tror att de är i tvätten allihopa. E38 är lite lite mindre, men de här är, they are the best, they really are. Favofransen, nobody's shocked here. Alltså det finns jättemycket fransar som jag tycker jättemycket om på Lyko, men jag pratat om det förut, om jag bara får använda en enda frans resten utav mitt liv. Det här är min mest använda frans, det kommer alltid att vara. Det här är de dramatiska vardagsfransarna Nova ifrån Faux Mink-kollektionen ifrån Depend. Det här är allt jag vill ha i en frans. De är lite kortare på inre delen, längre på ytterdelen, de är lite flörtiga, de är lätta att applicera. Det ingår i den här, det här är ett nytt paket, en litet litet lim. Så att du behöver inte köpa ett lim om du inte vill. Jag kan dock snabbt rekommendera att Duos gröna franslim är marknadens bästa. Det är latexfritt, så det är väldigt, man kan vara allergisk mot allting, men det är väldigt mycket mindre chans att du kommer få en allergisk reaktion av franslimmet. Och ja, nej men alltså, wow. Den här finns ju givetvis på Lyko också då. Jag älskar de här. De här är liksom, they are so good. Om ni tittar på mina favoritvideor liksom på flera år tillbaka, så vet ni här på tuben att det här är liksom mina, de är så bra. Så lätt att applicera. Och de är helt fantastiska. Det finns jättemycket fina fransar ifrån Depend. Andra favoriter är Svea. Jag älskar Evelina. Marcels är jättefina. Marie, they are really good. Låt oss starta en Nova är bäst-kampanj. För att de här är helt fantastiska. Verkligen. Jag har lite saker kvar, tror det eller ej. Jag har köpt en ny innan jag gjorde den här videon. För sekunden jag nämner den här, så är den här slut sekunden som jag lägger ut en länk. Det här är Revolutions Eye Base. Det är min mest använda ögonskuggsbas 2021.
Jag testade den någon gång, första gången här på min kanal, det finns ett första intryck, någon gång i somras, kanske juni, jag vet inte riktigt. Och efter det har jag använt den här mer eller mindre varje dag. Och ni vet att P. Louise Eyeshadow Base har jag använt tidigare, typ varje dag. But it doesn't matter. Den har jag använt i flera år, den här är bäst. Det enda negativa är, här är som sagt en ny, det här är den här som är snart slut. Det enda negativa är färgvalet. Det här är nästa steg. Och jag vill visa den så att ni inte köper fel färg. Den ljusaste är väldigt ljus på mig. Och medium är väldigt, väldigt mörk på mig. Och deep är väldigt, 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 väldigt mörk på mig. Så det betyder att antingen får jag blanda ihop de här om jag inte vill ha riktigt lika skrikig ögonskuggsbas. Eller så får man leva med den ljusiga. Att den är så ljus. Så det är bara ett litet tips att det är väldigt... Det är ett väldigt långt hopp mellan dem. Men jag älskar den här. Om den någonsin försvinner, jag blir så himla ledsen verkligen. NYX Brow Glue. Do we need to say more? Alltså jag... Jag vet inte hur många såna här tuber jag har gått igenom. I en lång period... Så... Har jag haft en debatt inom mig. This is important guys. Så har jag haft en debatt inom mig. Är det här eller Anastasia Beverly Hills som också finns på Lyko Brow Freeze det absolut bästa. Som ni ser har jag också använt Brow Freezen a lot. I love it. Så det är också ett jättebra alternativ. Men det finns ingenting bättre än den här. Du kan använda det som en traditionell bryngelé och bara borsta i det för att brynen ska sitta precis där du ska. Du kan också göra som mig som vill ha dem liksom lite mer, vad ska man säga, lite mer spiky, lite mer upwards. Och alltså den här är så bra. Billig, alltid slutsåld. Nej men den här är så bra. Alltså den är så bra. Den kommer hålla upp alla dina hårstrån, till och med de mest envisa. Det är också fler utav er som har skrivit, som har skägg, att ni brukar använda det här skägget för att hålla ner saker. Och det är ju helt fantastiskt. Eller man har lite mer så här busigt skägg med virvlar och så. Och det tycker jag är ett så himla roligt tips. Men den här är så bra. Bästa bryngelén ever. Rapid Lash. Snälla, älskade Rapid Lash. Alltså, jag har använt ganska många franserum. Ganska många fixar inte mina ögon. Jag blir röd, irriterad, jag får vaglar, jag får ont i ögonen. Sen hittade jag några som funkade och det hjälpte mina fransar väldigt mycket. Men inte helt vansinnigt bra. Sen hittade jag Rapid Lash. Nu har jag lösögonfransar på mig idag. Men jag har visat, jag kan visa på Instagram 1000 gånger till. Jag har fått mer resultat av en tub Rapid Lash än alla andra franserum som jag har använt någonsin. Mina fransar har aldrig varit längre, fylligare, mörkare, tätare. Jag älskar allting. Ingen irritation, ingen rodnad, ingenting. Och då är jag känsliga ögon med eksem på hela mina ögonlock. Jag älskar den här. Jag ser fram emot att kunna testa flera franserum i framtiden och se vad jag tycker och tänker och så. Men jag är så nöjd med Rapid Lash. Alltså de här är så himla bra. Mm. Och det sista vi ska prata om idag är solskydd. Solskydd ska ni ha året runt, hörni, kids, tanter, farbröder, vad ni vill kalla er, mina små kycklingar. Alla ska ha solskydd. Mitt absoluta favoritsolskydd året runt alltid är SPF 50 ifrån La Roche-Posay, deras UV fluid. Och den här är så bra. Det finns ingenting bättre. Garnier gör en jättetrevlig fluid också. Perfekt under smink, lämnar inget white cast. Inte speciellt dyr. Riktigt nice, jag älskar det. Jag ska snart åka utomlands och jag har redan bunkrat upp innan den här videon för att jag vet att det kommer att sälja slut på allt jag pratar om, precis som vanligt. Och jag har redan bunkrat upp de här från Lyko, för de här är bäst. Alltså de är så bra, and I really love them. Och jag vet inte vad mer jag ska säga, det här är marknadens bästa solskydd. Och det där är, om jag har räknat rätt, 20 stycken av de bästa grejerna på Lyko. Jag hade kunnat plocka fram 20 till och pratat lika länge till. Men någon måtta får det väl ändå vara. På min Instagram så tävlar jag ut ett personkort. På min Instagram så tävlar jag ut ett presentkort på Lyko i flödet. Och vill ni vara med och ha chansen att vinna där så spring över till min Instagram och vinn ett presentkort på Lyko. Cause it's gonna be real good. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera så syns vi igen snart.